halva vägen fram mitt emellan spökena. Går du ända fram till det vänstra spöket och ställer dig framför, näsa mot näsa. Så nära som möjligt. Där kan du börja prata med spöket och locka på hunden samtidigt. Där kan du ta av huvan också. Ja. Bra, så duktig! För jag var det! Bra! Där kan du ta henne och gå över till nästa. Ta av huvan där med och så lockar du på henne. Hej, spöke nummer två. Varmt och gott. Där kan du ta och koppla upp henne. Kommer du till mig? Du får lov att stöka när jag lovar. Publiken, varsågoda.